Jag ska gå min väg. Den har ingen. Den är bara min. Har ni fixat mat, gubben? Oj, så nice. Oj, oj, oj. Humusen, groddarna. Tänkte lite champinjoner i vinter. Ah, nice. Mangosallad, riktigt nice. Johansson, vaknar du för helvete? Hallå? Oh, tjena, vad fan är det här, man? Sitter du och dricker vin, eller? Ja, så jag satt ju och väntade på dig och sådär. Ja, vad nice. Jag har sett dig förberett lite käk också. Ja, vad har du varit? Det här är helt sjukt faktiskt. Du vet hon Lisa vi träffade när vi var i Frankrike på roadtrippen. Ja. Hon och ett par polare, de är fan här nere. Fan, vad nice. Du, förresten, jag har förberett lite... skissat lite, förberett lite matlagning. Nice. Jag tänkte på vloggen, många som undrar liksom vad vi käkar och sånt. Det är med att vi äter mycket kaninmål. Vänta lite, jag ska bara... Vi ställer in kameran så båda syns. Absolut, let's go. Lyft med lite vin här, nice. Vad är det för vin du bjuder, Pepe? Det här är en spansk variant, alltså en Campo Viejo 2013 ifrån fastlandet, norra Basco. Väldigt neutral i smaken, jävligt fin, enkel att dricka, man klarar lätt en flaska. Det märker jag ju precis druckit. Det är trots allt, det det är man väl. Men vad har du tänkt mätta då? Jag ser att det är mangosallad och liknande. Jag tänkte idag, vi har fått många frågor sådär om vad det vi sysslar med, vad vi käkar när man blir veganer. Och idag tänkte jag framställa en enkel mangosallad med lite vitlöksmarinerade champinjoner, med hemmalagad mediterranean hummus med inspiration av lite paprika och vitlök, som vi kommer att lägga på ett par fullkornssnittar med lite färska groddar. Givetvis så är allt ifrån Gran Canaria, det är organiskt och ekologiskt, och det smakar väldigt bra, mina vänner. Dagens avokado slash mangosallad. Riktigt fin. Vitlökschampioner. Mycket kärlek. Chili. Groddar. Ännu mer avokado. Min favorit. Våran hemmagjorda hummus. Paprika och chili. Detta blir som lite snacks upp till salladen. Riktigt nice med detta vinet. Jag och Johansson, vi älskar myskvällar. Dricka en flaska vin. Lyssna på lite musik. Chilla runt. Laga mat tillsammans. Det är passion. Det är nöje. Riktigt nice. Här har ni mina vänner, en ultimat tallrik enligt oss själva, en mangosalsad med vitlöks, chili marinerade på en fullkornstoast och en halv avokado. Det är ungefär så här det kan se ut, en vanlig lillördag hos Lindestorff och Johansson. Riktigt nice. Vi gillar att dricka vin, laga lite mat, spela lite jävla god musik och njuta av livet. Och framförallt, det är vi kärlek till maten, så det är en kärlek till oss. Det är viktigt vilken, att tänka på. Vilken koriander. Jag tänker humusen också. Humusen är något enkelt alltså. Wow. 70-80% av vår kropp består av vatten. Med detta sagt så tackar vi för oss ikväll. Peace, peace and love. Rasta. Vad kommer nu? Snälla, snälla. Oh, shit, vem fan är detta? Välkommen till apa igen, stäng på. Oh, jävla. Härliga syn. Vem fan är det? Så var det. Fan, vad kul att se dig. Tjena, man. Jag ska med en kvällsmorgon. Så nu är jag här. Det var ett helvete att hitta dig. Men jag är äkta. Lagare grabbar. Vi håller på att göra en liten vlogg här. Vi har precis käkat och druckit lite vin och sånt. Ja, men jag står ner. Nej, nej. Här, sätt dig här. Ta en liten presentation här. Du kommer mitt i inspel. Naturliga. Ja, så är det ju. När du inte tänker ur dina toilet. Du, när du tänker spela. Det är det som menar du skulle vara glad att träffa på gatan. Men när du inte spelar, du är unik. Och förstår ni nu vad jag menar? Och då spelar du in det här? Jag är med på det. Ingen får se mina jävla härliga eyes of the eyes. Du ser det här man behöver. När du klipper, jag vet inte varför, men du passar skitbra bakom kameran. När det är innerstan, då passar du helgjuten. Och när det är där mitt emellan. Och det är där vi tre kommer in. Fan, välkommen Kassia! Tack ska du ha. Farsan är nöjd. Vad fan är det här? En vinpaja, jag dricker inte det.
Vi har bera i kylen, inga problem, löser vi. Jeppe, ska vi bera? Börja med att dricka upp vin. Ska vi köra upp vin? Du och jag? Ja, det fattar vi. Till det som inte vet, Garcia, han är en levande legend. När han var 13 år så drack han 5 liter rödtjut på 13 timmar. Och han låg hemma i 5 dagar. Det stämmer jävligt bra. Det där är respekt, så det. Riktigt bra respekt. Men jag behöver inte jag surra. Tjena. Och ni hör ju att han kommer inte från Skåne eller han. Kommer från Sverige. Kommer från hjärtan. Skåne. Från avgrunden. Jag är här. Stanna. Vet du många som skrattar innan de säger sin kommentar eller gillar? Gud vad sjuk jag är. Jag håller på att sälja det här till mina söner och de köper det. Vem har bra det här är? Det här är tv, grabbar! Skål! Skål! Det var det kul! Det var inte så när din första. Nej! Det blir ju nåt. Jag menar ikväll alltså. Nej, ikväll. Och nu blir vi en eller två. Lättpåverkad. Resten, jag har en grej som du hade gillat. Ja, vad är det? Ha? Var ni på med hemlighet för gubben här, eller? Ja. Flaska? Vilken jävla flaska? Vi ska inte köra flaskpost här. Helvete. Det står upp där. Upp där. Oj då. Inget bås till vänster. Ni tar emot mig. När jag inte har kunnat komma till er. Det är ingen problem. Nej, det är stort. Jag bara ser det. Du får alltid bo hos oss. Jag ser. Får vi på soffan här? Röd soffa. Vi är fire. Vi är vänster. Det här är den här flaskan jag letar efter. Det är alltså en absint 80%are. Du som har lite ont i halsen. Nu fann de mig och tro till dig. Lycka eller välgång eller nederlag. Ja, det får framtiden utvisa. Men i alla fall, klockrena, de låter kanske som pajaser. Men de är helt goda, rätt igenom hela själen. Mycket god birra, tack så mycket. Vad ska du göra sen? Smaka på den. Vilken jävla skön växt, va? Skål på er. Och nu kör vi. Hare Krishna. Krishna Hare. Ja, vad fin den var du. Nej, man. Han frågar varför jag har sån respekt för han och jag har ju sagt det direkt. Men varför har du sån respekt för mig? Därför du tittade här på mig första gången. Tar du in ögonen, och det var det du också gjorde. I mina ögon, då har ni en chans. Jag säger Liverpool och jag säger fuck you Mourinho. Skål på er. Tjena.